Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska jag prata om Fuel Stellalore, eller The Son of the Stars som den heter internationellt. Detta är en romansk animerad science fiction-film från 1988. Filmen handlar om 7-åriga Dan som blir separerad från sina föräldrar på ett forskningsuppdrag i yttre rymden. Han måste nu försöka överleva på egen hand, med endast skeppets dator till hjälp. Îți vorbește tatăl tău. Fii liniștit. Noi am plecat într-o misiune de cercetare. Vom lipsi mai multă vreme. Dar tu ești acum mare și înțelegi mai multe. Fii cu minte și ascultă-l pe Bob. Băiatul meu, Bob, ce-a fost asta? Tu înțelegi ceva? Fleacuri, băiete, o să fiu tot timpul cu tine, o să te învăț o mulțime de lucruri, dar mai întâi să ne așezăm undeva. De landar på en till synes öde planet för Dans egna säkerhet. På planeten finns däremot varelser som upptäcker och tar hand om honom. Tolv år senare har han lärt sig telepati och börjar utforska planeten för att försöka ta reda på vem han är. Rămâi aici sau dacă vrei, întoarce-te, dar să nu afle nimeni că am trecut hotarul. Trebuie să văd ce e acolo. Det mest uppenbara att nämna är dess animation, som jag tycker är ganska snygg. Det är så långt från Disney som man bara kan komma, och man kan se att budgeten inte har varit särskilt hög, men jag gillar utseendet. Det är charmigt och väldigt experimentellt. Bakgrunderna är ofta väldigt detaljerade på ett klassiskt 70-talsvis. Jag får klara Star Trek-vibbar, och det är alltid positivt. I princip så är all karaktärsanimation så kallad rotoscoping, som kort sagt är en teknik där du filmar riktiga skådespelare och sedan ritar över det. Ett praktexempel på det är Ralph Bakshi's Sagan om ringen från 1978. Det är en teknik som ger filmen en väldigt säregen estetik. Vilket inte kommer falla alla i smaken, då det i värsta fall kan se billigt ut. Jag tycker dock det passar väldigt bra här och ger filmen ett väldigt udda utseende, vilket matchar filmens minst lika udda handling. Och på tal om handlingen, ja du, på många sätt är det som en klassisk fantasyberättelse istället för sci-fi. Science fiction-aspekten sträcker sig alla längre än miljön filmen utspelar sig i. Dan får i uppdrag av det som uppfostrade honom att hämta hjälp på deras planet. Men det visar sig att området i rymden de befinner sig i är fast i någon slags tidsportal som stannat upp tiden. Nu måste Dan försöka hitta källan till problemet och sätta stopp för det. Peștera legilor nu este altceva decât nava cu care noi, astronauții planetei Kama, am naufragiat pe Dorea, ai cărei prizonieri suntem. Toate încercările de a evada s-au dovedit zadarnice și ne-am consumat inutil combustibilul navei. Tu singur poți să ne ajuți. De aceea te-am învățat tot ce știi. Încearcă să scapi și să ne aduci ajutoare de pe Kama. Jag har två mer eller mindre stora problem med filmen. För det första så är musiken ganska malplacerad och dess elektroniska komponenter daterar filmen. Det känns som väldigt tidig elektronisk musik från 60-talet. Filmen har väldigt många bombastiska bilder, men musiken kan aldrig leva upp till. För det andra så är den väldigt långsam. Detta är något som jag ofta märker i östeuropeiska animerade filmer. Det får jag sett. Tempot är stundtals alldeles för slött trots att filmen är så kort. Den klockar in på endast 78 minuter.
Jag tycker inledningen var ganska fantastisk och etablerar allting på ett väldigt bra och intressant sätt. När filmen hade nått vad jag trodde var en timme hade det endast gått 35 minuter. Filmen tar väldigt god tid på sig för att komma från A till B. Och det är aldrig för att bygga atmosfär, utan för att förklara filmens koncept. Cel fără nume, nu fi trist. Suntem de câteva milenii prizonieri pe Dorea și ca să ne prelungim viața, ne-am confundat în somnul pe care voi îl numiți anabioză. Cei care te-au crescut au fost proiecțiile noastre, un fel de jucării menite să te ocrotească și să te învețe. Detta leder till att mittenpartiet lätt blir tråkigt och jag tappar intresset för vad filmen försöker göra. Detta är filmskaparens andra och sista film. Den första är Delta Space Mission som också finns recenserad på den här kanalen. Som helhet är filmen mer snygg än bra och jag skulle nog rekommendera deras tidiga alster Delta Space Mission mer. Betyget blir en 3.